It's cold. It's so cold. Cold. Det ska finnas två. Här har ni absolut ingenting. Haha! Attans. Jag vill ha mer nycklar. Den som är. Kanin. Kanske
Seigneur. Allez. Let's have play. What the fuck? Vad ska jag göra alltså? Jag får killa den här. Den tar vi med oss. Ja. It's not work.
hungry. För fan, ta och kolla på någonting så vet du fan vad ska jag göra.